alternativ så. Natten var ett helvete rent ut sagt. Och jag har nog aldrig skakat så mycket i hela mitt liv. Jag tänkte faktiskt, nu kan jag lika väl dö faktiskt. Det var nog det värsta jag varit med om. Jävlar vad du skakar. Ja. Det känns som att jag har passerat min egen gräns nu. Nu börjar det verkligen ta emot. Fan vad det är. Jag har inte mycket energi kvar. Helt slut i kroppen. Till och med så att psyket börjar liksom... Det börjar bli tungt. Lag Syd.